Grymt, då verkar det som att vi är live. Varmt välkomna ska ni vara till Next Move och Stockholm Hall of Role Model. Mitt namn är Maziar, jag är entreprenör och jag kommer även vara er programledare kommande 4 dagar. Så från den 16, vilket är idag, till och med den 20, så kommer ni få höra 10 olika historier från förebilder här ifrån Stockholm. Vi sänder live från Kulturhusets tak ner till T-centralen och Sergels torg och även på YouTube. Så idag så kickar vi igång med vår absolut första gäst, en fantastisk person som har varit förebild till mig personligen och många mer där ute. Och idag ska vi gå ner lite på detaljerna på hennes resa. Jag pratar om en läkare, jag pratar om en hjärnforskare och jag pratar om en entreprenör. Det finns många mer titlar man kan lägga på henne. Men varmt välkommen upp på scen, Mona Esmaelzadeh. Hej Mona! Hey. Är det bra? Bra, hur är du själv? Det är bra, varmt välkommen ska du vara. Tackar. Tack för att du kunde ta dig tiden, jag vet hur upptagen du är. Tack. Hur känns det? Jo, nej, men fantastiskt. Och solen skiner till och med i Stockholm. Det är inte varje dag. Det är inte varje dag, men när den väl skiner. Det kan vara för att du är här på scen som vi har förberett solen. Köper du det? Riktigt. Helt rätt. Mona, jag är lite nyfiken på vem är du och vad gör du idag? Den första biten försöker jag själv lista ut också. Men... Det enkla svaret är väl att jag är läkare och hjärnforskare i grunden och entreprenör, driver ett familjebolag tillsammans med min bror Said som heter Esmaelzadeh Holding. Ja, det är jag. Helt rätt. Och jag håller med dig. Om någon skulle fråga mig, jag försöker också klura ut vem jag är dagligen. Och så är det alltid. Man blir aldrig komplett. Men om vi går in lite på familjebolaget som du driver. Vad gör ni för någonting på familjebolaget? Alltså lite enkelt kan man säga att vi är ju liksom själva entreprenörer och försöker hjälpa andra entreprenörer genom att ge dem vingar och... Så att de kan ta sin liksom fantastiska idé till mycket större höjder. Och vi går in egentligen som i ett partnerskap och investerar och ser till att de kan komma till sin fulla potential. Liksom. Härligt. Du säger komma till sin fulla potential. Det låter nästan som att ni investerar i personer än i bolag. Ja, faktiskt. Egentligen är det väldigt mycket så. För att det handlar ju... Alltså varje individ har ju egentligen enorma potentialer och vi tror väldigt mycket på just individens enorma potential. Att vi människor är ju skapta liksom en fantastisk hjärna som kan åstadkomma, jag menar, gå bara 100-200 år tillbaka i tiden. Så förstår man ganska snabbt vilken resa vi har gjort, vi människor, tack vare individer som har fört mänskligheten framåt med inte bara en briljant hjärna utan det driv som har funnits, nyfikenheten och att jag tror också att vi människor i grunden är ganska spännande varelser. Vi vill liksom ta oss framåt och uppåt. Aj, det här är så härligt att höra. För varje gång jag pratar med dig, när vi liksom kollar på entreprenörskap så är det alltid att många entreprenörer tänker på personlig utveckling och bolagsutveckling. Och det har ju mycket, personlig utveckling har ju jättemycket med hjärnan att göra. Men varje gång man pratar med dig så kommer du in på detaljerna på vad som händer i hjärnan och så. Ser du någon korrelation på hur liksom, läkare, hjärnforskare, entreprenör, hur det här har hjälpt dig? Ja, alltså personligen så tror jag, och både jag och min bror har ju liksom, vi är ju akademikernördar i grunden och just den här kunskapen om hur människan fungerar, hur vår hjärna fungerar, vad som driver oss människor och så vidare. Det är ju ganska viktigt att förstå om man ska liksom skapa ett miljardbolag som vi ju har lyckats skapa. Och sen är det också så att inte bara den delen utan också att ha en väldigt saklig tillgång och
du vet, där det liksom, vi kommer ju också från en bakgrund där det är väldigt viktigt för oss att det ska vara högt i tak, man ska kunna komma med vilken knasig idé som helst. Men sen har vi också vårt akademiska, liksom, akademiska ögon på att vara väldigt kritisk då. Så att det ska vara högt i tak och väldigt mycket öppenhet inför vilken idé eller tanke eller åsikt som helst. Men man ska också tåla att kunna kritisera det, dela det i tu och se, håller det här eller är det bara någon som tycker något? Liksom. Så att jag tror absolut att det har hjälpt att vara mer akademiskt lagd, även i affärer. Det kan jag tänka mig. Jag önskar jag vore hjärnforskare. Jag tror det hade hjälpt mig jättemycket i affärer, men tyvärr så har jag inte den kompetensen. Men vem vet, en dag så kanske jag kommer dit. Ja, men du har många andra. Hur ser det ut med familjebolaget som ni har idag? Du nämnde att ni har liksom nått miljarden och ni gjorde det faktiskt väldigt snabbt också. Rätta mig om jag har fel. Det var någonstans redan vårt första andra året som ni sprängde miljardvallen. Är det korrekt? Ja, alltså precis. Vi har ju olika vertikaler och varje vertikal har ju liksom gjort en fantastisk resa på väldigt kort tid. Men det här är ju ingenting man tittar oftast bara. Man ser bara liksom på ytan hur det ser ut. Men det här är ju naturligtvis liksom, min bror Said, han har ju i över 20 år varit liksom en superentreprenör. Och han är ju professor i kemi i grunden. Så att det var ju inte så att han vaknade en dag och förstod att han var en entreprenör. Men han hamnade ju på det spåret och har ju verkligen skaffat sig enorm kunskap inom det här och använt det till att år efter år efter år kunna egentligen skapa otroligt mycket värde. Verkligen. Verkligen. Och det är ju inte, trots att det är familjebolag, det är ju inte första bolaget ni har byggt, utan ni har ju byggt ett flertal bolag, så ni har ju verkligen en track record. Och du var inne på och touchade din bror där, som du vet, som har varit en väldigt stark förebild för mig under många, många år. Och, om vi backar tillbaka bandet till när ni var unga, eller om vi börjar så här, Rara. Vart föddes du, Mona? Jag föddes i Iran, i Teheran. 1980, och det var ju liksom precis efter revolutionen. Så man kan säga att jag föddes rakt in i revolutionen. Och det var väldigt turbulenta tider. Mina föräldrar var ju politiskt aktiva också och ville ha demokrati, kämpade för demokrati och stod på svarta listan, så att säga. Så att från min födsel tills att vi lämnade Iran 3 år senare så levde vi i hemlighet. Och egentligen så, ja, det var människor som var snälla nog att låta oss komma in i deras hem. Människor som ibland inte ens kände oss, men vi behövde ju byta plats ganska ofta för att inte bli upptäckta helt enkelt. För det hade ju inneburit att mina föräldrar hade blivit avrättade. Så det var en ganska turbulent tid och många av mina föräldrars vänner blev arresterade och torterade och avrättade och till slut så var det ohållbart att vara kvar i Iran, så att vi var tvungna att fly och trodde väl att det inte skulle ta mer än ett år förrän vi får komma tillbaka liksom, och att Iran kan bli ett fritt land, men det är det fortfarande inte, som vi alla vet. Precis. Hur gammal var du när du lämnade Iran? Så jag var 3 år gammal när vi flydde och det var en ganska dramatisk flykt. Just det. Hur var det? Den här flykten? För man har ju alltid olika historier om folk som har flytt från olika länder. Och du kan ta liksom mina föräldrar som flydde till fots och någon annan som flydde med häst och någon annan som. Precis. Hur var det för er? Hur var flykten för er? När vi flydde på hästrygg via liksom bergen till Turkiet, och det här var ju, det var vinter, det var minus 25-30 grader och otroligt, vad ska man säga, hårda omständigheter. Just det. Och det var väldigt många som inte klarade sig, och det var faktiskt också något av ett mirakel att jag sitter här idag, för att jag dog faktiskt på vägen. Och så att det var liksom mitt i natten och väldigt mörkt och snöstorm och väldigt kallt. Och jag satt på en häst tillsammans med min mamma som försökte hålla mig varm genom liksom att ha mig i sin,
sin tröja så här och liksom blåsa mig varm, så att säga. Och jag vet inte riktigt vad det som händer med den här hästen. Den liksom halkar på något sätt. Och jag glider ner ur min mors famn, liksom, ner i den här djupa snön. Och det är ju helt bäckmörkt, så att de hittar inte mig. Och det tar en kanske 20 minuter och sånt. Och när min mamma till slut liksom känner mitt hår och drar upp mig, så är jag alldeles blå och andas inte och har ingen puls. Så att ja, jag är död. Jag blir rörd varje gång jag hör den här historien. Och det är ju många som kan liksom relatera till en flykt från något annat land. Och vissa har ju haft det liksom tuffare, som du som ordagrant dog och sen återuppstod. Men det låter som att du redan liksom vid en väldigt, väldigt tidig ålder har fått gått igenom jättemycket trauma. Ja, det kan man väl säga egentligen. Alltså redan innan vi hann bli liksom tonåringar så hade vi ju hunnit avverka ett tiotal nära döden-upplevelser. Så det kan man säga. Men det finns alltid folk som har varit med om mycket värre. Definitivt. Att, och det här var ju, och som sagt, jag hade ju en enorm tur, för att vi kommer ju då, de liksom tar mig till närmaste bergsbyn, en kurdisk by där människorna var otroligt fattiga. Och du vet, det finns ingen elektricitet. De har liksom ingenting. Men de hade kunskapen om hur de ska ta ett litet nedfryst, liksom nedfryst barn och försöka återuppliva henne. Så att de här bykvinnorna, de sätter ner mig i en balja fylld med kallt eller tempererat vatten. Just så att det liksom ska långsamt tinas upp. Och det här är ju alldeles galet för min familj, som ju liksom har sett att jag är ju död. Och nu, du vet, så att de skriker och gråter av glädje och tänker att det här är ju verkligen ett mirakel. Liksom. Kommer du ihåg det här? Eller har du fått jag det kommer inte ihåg det här. Jag har ju liksom fragment av minnen, men det är väldigt svårt att veta vad som är vad. Men min bror minns det ju ganska tydligt, Said. Och sen minns jag väldigt tydligt i och för sig när vi kom till då flyktingförläggningen i Flen hamnade vi. Okej. Okay. Hur gammal var du då? Men då var jag 3 år, så vi var ett litet tag i Turkiet där vi liksom för att kunna skapa falska visum, helt enkelt. Vi hade ju inga riktiga papper, såklart. Utan när vi kom till Sverige så sökte vi ju direkt asyl då på flygplatsen och hamnade på flyktingförläggningen i Flen. Och jag var ju liksom, den här händelsen med att jag föll ner i snön och jag hade ju förfrusit så mycket så att de var tvungna att avlägsna massa tänder på mig. Så alla mina framtänder, jag hade inga liksom framtänder fyra upp och ner, så att jag såg väldigt lustig ut, som en liten Dracula. Sen var jag ju otroligt traumatiserad, för att i Iran mitt liv gick ju ut på att vara rädd egentligen. För när kommer mina föräldrar försvinna? När kommer de att ta oss? Och den här känslan att inte vara förföljd längre var ju fantastisk. Jag hade ju aldrig sett en lekpark tidigare. Och nu fick jag ju faktiskt... Vi kunde vistas ute överhuvudtaget. Jag var också väldigt rädd, till exempel om jag hörde motorcyklar och sådär, så sprang jag fortfarande och gömde mig och så, för att det var ju motorcyklar som de här revolutionsgardisterna körde. Så att det tog nog, jag var nog ganska traumatiserad i flera år, även när vi kom hit till Sverige. Ja, det kan jag förstå. Det är en väldigt traumatisk. Och jag har väldigt tydliga minnen från flyktingförläggningen just, även om de är helt likgiltiga, liksom hur tallriken såg ut och hur den gick sönder, eller alltså, du vet så. Just det. Och som hjärnforskare, finns det någon anledning till att du kommer ihåg just de minnena från...
Vet du, det vet jag faktiskt inte. Nej. Det är ju väldigt intressant, men faktiskt. Det vet jag faktiskt inte. Sen har jag en massa andra, kanske mer relevanta minnen, men jag har själv också varit fundersam över hur kommer det sig att du kommer ihåg precis det här? Liksom? Intressant. Ja, för jag har också några sådana. Jag har också haft en liten traumatisk uppväxt. Då kan man också hitta några små fläckar ibland som är väldigt tydliga. Men sen kommer man varken ihåg vad som hände innan eller efter. Men just den fläcken är väldigt tydlig. Och sen är det ju kanske, hjärnan skyddar ju oss från det mest traumatiska på många sätt. Vi förtränger eller vi... Just det. Så att alltså, i många, många år så har vi ju faktiskt inte pratat alls om det här, utan det var för några år sedan. Det var ju mitt sommarprat som... Precis, 2018. Det var 2018 var det där, jag som jag berättade om det första gången, tror jag. Och, så att det är också, för man behöver liksom tid att inte komma ihåg. Nej, verkligen. På olika sätt. Och att inte älta. Alltså jag tänker att det ska ju ha ett syfte varför man också ska ta fram det och hålla på med det. Nej, verkligen, verkligen. Jag kommer ihåg det sommarpratet in till detalj. Det gick rakt in i hjärtat. Så okej, okay, så ni kommer till flyktingförläggningen därifrån. Och hur lång tid är ni där och vart tar ni er därifrån? Vi var där i 2 månader, tror jag. Och sen det var inte så lång tid. Nej, det gick snabbt på den tiden. Ja. Och vi hade ju ett väldigt tydligt case liksom med... Liksom varför vi var väldigt dödsdömda i Iran, så att säga. Just det. Sen kom vi och var 2 veckor, tror jag, hos någon bekant som bodde i Rinkeby i deras typ förrådsrum. Alltså något sånt här litet smått. Och sen så fick vi komma till Husby. Okay. Som liksom blev grunden för där vi växte upp. Ja. Och sen var det lite... andra turer. Liksom jag har bland annat bott på militärläger och lite annat, för att mina föräldrar fortsatte ju att vara politiskt aktiva och hela deras liksom agenda var ju att bekämpa regimen i Iran och komma tillbaka till Iran. Så vi hade ju inte liksom, det var väl för några år sedan först när man kanske började acceptera att ja, nu har vi faktiskt varit här så pass länge att man kanske bara ska acceptera att det här är vårt ämne. Men alltså det liksom varje, du vet, nyår, persiskt nyår eller så, här, så var det liksom, ja, men nästa år Iran. Ja. För att det, och ja, det hoppas vi ju såklart fortfarande. Precis, men, tänkte säga det. Men de hade verkligen ett tydligt mål och en tydlig kamp. Och ja. Ja. Och när du kommer till Husby, för här... Här är ni, rätta mig om jag har fel, ni börjar nå lite tonåring, ni börjar komma upp lite i åldern, runt 10-12, eller stämmer det? Hur gammal är du när du bor i Husby? Nej, men alltså, vi flyttar ju dit direkt efter Flen, då är jag ju ganska liten, kanske 4 år och sånt där. Då går till, ja, men däremot så flyttade vi igen för att, som sagt, jag var liksom... som en liten svans med till mina föräldrars kamp, så att säga. Men sen från kanske en 9-10 års ålder så var vi väl kanske mer permanent då i Husby och fick studera, gå i skolan där, Husbyskolan. Just och vilken gata fantastiska lärare. Kommer ihåg bland annat vår SO-lärare Janne och bildläraren Gisela som var helt fenomenal. Ja, men härligt. Hade du sagt, för nu hör jag dig för första gången nämna någon som är fenomenal. Hade du sagt att det, nu gissar jag bara, här är dina första förebilder. Var det här första gången du började, när i tiden började du se dig själv att när jag blir stor vill jag bli X? Hade du hunnit komma dit än? Aldrig, tror jag. Jag tror inte jag har haft förebilder på det sättet. Jag har alltid haft människor i närheten som jag liksom beundrar och tycker att, och som inspirerar mig på olika sätt. Men jag vet inte om det är liksom det här med jag har aldrig gillat auktoriteter och liksom att ha någon som jag, utan de som verkligen inspirerat mig, de har funnits väldigt nära. Till exempel min mamma, som jag bara tänker så här, oj, hon var modig och lite galet modig liksom. Eller min, nej men du vet, eller de här lärarna som bara var trygga, bra, intellektuellt spännande personer och så vidare. Men förebild, alltså för mig har det ju liksom alltid varit människor som gör stordåd i världen och liksom för mänskligheten framåt. Och det är klart att vi var ju väldigt präglade av liksom att revolutionärer, det var förebilder. Just det. Att på olika sätt revoltera och lyckas förändra något till det bättre.
det av förebilder. Kanske mer än att, ja, mer än andra typer av idoler som jag tror många har. Sen är ju, jag är ju kändisblind fortfarande, så jag är ganska dum i huvudet när det gäller sånt. Så att jag hade nog liksom inte, ja. Ja, men jag förstår. Och här är egentligen hela den här resan. Hur hamnar du in? Om vi börjar med titlarna som jag introducerade dig på. Liksom, läkare, hjärnforskare, entreprenör. Vilken började du med? Ja, men jag tror att liksom, eller först började jag plugga filosofi faktiskt upp till en magisternivå. Jag tyckte det var fascinerande med liksom, varför är vi här och du vet, de stora frågorna. Existentiella frågorna. Jag är väldigt intresserad av medvetandet och allt det här. Men sen så tror jag att jag började ju liksom plugga till läkare. Och jag tror att det var mycket den här liksom att vara omringad, så omringad av död och elände gjorde mig liksom besatt av livet och ja, men konsten att leva och ja, och fortfarande nyfikenheten kring hur en människa fungerar och vad vi, och framförallt då liksom intresse för vårt medvetande som gjorde att jag sen då började också plugga till, eller liksom forska inom neurovetenskap om hjärnan. Och ja, i den vevan så kände jag också att det var massa saker. Liksom, nu var jag färdig läkare och jobbade och tyckte att ja, men det finns ju massa fantastisk vetenskap och teknologi som vi inte verkligen använder, utan man gör bara som man alltid har gjort. Och jag vill gärna ha en logisk förklaring på saker och inte bara en sentimental. Och därför så startade jag min egen klinik som då heter SciLife Clinic, som är såld för 5 år sedan. Hur gammal var du då? Det var 2009, så 29 år gammal. Då var jag läkare och jag hade liksom, höll precis på att disputera, tror jag. Just det. Så att, då öppnade du den kliniken. Och hur har det varit med liksom folk runt omkring dig? Jag menar, ni har ju ett familjebolag idag. Mm. Liksom. Ni är ju väldigt liksom familjenära runt omkring dig. Hur var det redan när du var ung? Liksom, när du började plugga till läkare? Nu är vi iranier väldigt kända för att ha föräldrar som drömmer om att vi ska bli läkare. Ja. Stämmer det i ditt fall? Faktiskt så... ingen av våra föräldrar la sig i egentligen. Vi har aldrig hört liksom att hört det hemifrån. Däremot var det en självklarhet att vi skulle plugga på universitetet. Det var inte ens någonting man liksom... Vi gjorde det helt automatiskt. Precis. För det var någonting som förväntades men som inte sades. Liksom, utan, så att nej, men det brukar vara så annars att iranska föräldrar vill att deras barn ska bli ingenjörer eller läkare. Verkligen. Men när du valde att gå den vägen, uppmuntrade de dig? Tyckte de att du liksom går rätt väg, eller om du tänker dig runt dig? Jag vet faktiskt inte. Nej, okej. Okay. Intressant fråga vid middagsbordet. Min bror, han knuffade nog på mig att liksom kör på, plugga liksom och se till och vad heter det? Ja, så att jag fick lite knuff så. Men alltså, nej, jag tror att hemma hos oss var det mer att de blev sura om man fick en 4 istället för en 5 och undrade vad det var för fel på en. Men det var nog inte, jag upplever inte att det var väldigt... Nej. Liksom applåderande för allt annat. Men frågar de då så kommer de säga, jo, det är klart de är stolta över det, men de är främst stolta över liksom de här mer mänskliga värdena och ja, hur man mer beter sig som Absolut. Människa och vad man har för mål som bidrar till liksom samhället och världen. Hur hade du det när du gick i och liksom pluggade till läkare? Hur var familjens ekonomiska situation? Hade ni det liksom det jättebra ställt så att du behövde inte tänka på någonting annat? Du behövde bara gå in i plugget och komma ut? Eller hur skötte du allt det för alla andra som pluggar där ute? Nej, men alltså mina föräldrar har i och för sig alltid varit stöttande vad gäller det liksom, att om de har kunnat underlätta så att vi kan plugga och så. Men jag menar,
Om man sätter det här lite i perspektiv, nej, vi kommer inte från någon jättefin bakgrund och bara två generationer tillbaka så var alla i vår släkt analfabeter därifrån och bakåt. Så min mormor var analfabet. Liksom. Mina föräldrar är de första i hela vår släkt som inte är analfabeter. Så att, och sen liksom, men vi är uppvuxen i Husby och inte från någon särskilt fancy, varken bakgrund eller ja, så att exakt. Nej, ganska enkla förhållanden men ändå drägliga. Okej, okay. Spännande. Så nu är du 29 år. Du har gått igenom liksom väldigt mycket trauma väldigt tidigt, men du har tagit den här trauman så som jag hör och liksom shapeat den till att få någonting i fokus som du förklarade. Det var mycket död runt omkring dig, det var mycket liksom. Du kände att du ville hjälpa andra, så du gick till läkarlinjen, du öppnade egen kliniken. Vad hände här efter? Hur kom liksom hjärnforskarbiten in i själva bilden? Nej, och det var ju liksom att jag började det här med doktorandtjänsten då på Karolinska och disputerade inom neurovetenskap om hjärnan. Jag var så fascinerad över liksom, ja, vårt medvetande, och jag är fortfarande, jag vet inte om jag blev klokare av att jag försökte fatta liksom genom att läsa filosofi och sen genom att studera hjärnan och så vidare, men jag tror att jag fortfarande försöker att förstå hur människohjärnan fungerar. Däremot så har jag ju enorm nytta av det, som sagt, i vårt bolagsarbete. Allt ifrån när vi rekryterar människor till hur vi bedriver våra affärer, vår verksamhet, när alla andra liksom kanske blir rädda för att marknaden blir svajig och så vidare, så försöker vi väldigt systematiskt och sakligt gå tillväga, och det för med sig fantastiska resultat. Just det. Men ja. Och efter det så du började ju, vilket vi inte har pratat om hittills, du började faktiskt, man började känna igen dig från TV. Du brukade vara med på TV4 Nyhetsmorgon och med ibland även nu, om inte jag har fel. Och hur halkade du in på det liksom? Hur tog du dig från Husby till läkare till helt plötsligt offentlig person och börja vara med på TV och förklara hur hjärnan fungerar? Nej, men jag fick en liksom förfrågan först där jag kände att nej, alltså TV-doktor, det kan ju inte, det är ju liksom. Vad hade du för bild av TV-doktor? Jag såg ner på det, tror jag, och tänkte liksom att det kan jag väl inte göra, det är väl oseriöst. Men sen kom det till en punkt där jag förstod att nej, det är faktiskt ganska oseriöst att inte försöka förmedla den kunskap som finns, för att vad gör det för nytta om det finns på ett litet labb någonstans, om det inte faktiskt når ut till människor och ger dem kunskap. Och vi lever ju liksom i en värld med mer kunskap än någonsin. Mm. Men folks uppmärksamhet är ju fast i Kardashians rumpa, och därför blir det liksom att ja, det som är viktigt går en förbi. Ja. Och det blir liksom ja, ett fördummande av den potential vi faktiskt har. Och det är inte folks fel, liksom, utan det man behöver göra, det är ju att se till att liksom, ja, att oftast så finns den här fantastiska kunskapen, all den här enormt häftiga teknologin och så vidare som vi människor har skapat. Men vi har ju fortfarande en väldigt gammal hjärna som inte utvecklats de senaste 50 000 åren, så det är ingen större skillnad mellan dig och grottmannen. Liksom. Så det gör att det finns andra saker som styr liksom, och som gör att vi allihopa hellre blir lite underhållna med ganska likgiltiga saker än att faktiskt både ta till oss kunskap som kan ibland vara livsavgörande för oss, även på ett personligt plan. Och att själva också då kunna bli inspirerade och bidra till liksom mänsklighetens framgång. Vad inspirerade dig till att egentligen komma hit du är idag? Jag brukar ju säga att trauman ger superkrafter. Men jag vet liksom inte om... Jag har också alltid varit enormt nyfiken av mig. Liksom, och jag vet inte, man lär sig ju också att man, liksom, man ska kavla upp ärmarna
Ingen kommer göra någonting för dig någonsin. Liksom, utan det finns liksom inga ursäkter. Vill du göra något så är det bara att göra det. Korrekt. Och jag tror att idag är det ju väldigt mycket många frågor. Som kvinna eller invandrare. Eller, vet du vad? Även på universitet, som är liksom ändå ett akademiskt forum där man förväntar sig att människor ska vara välutvecklade i huvudet, så är det ändå så att det är klart att ibland får man kämpa dubbelt så hårt. Och då är det bara att göra det. Precis. Det är liksom ingen idé att gnälla. Nej, korrekt. Det tar ju liksom ingen vart. Nej, tvärtom. Så liksom, jag upplever att folk börjar liksom identifiera sig mer och mer. Jag har liksom aldrig låtit mig identifieras av varken mitt kön eller min etniska tillhörighet eller någonting. Jag är väldigt stolt över, liksom, jag kommer från Iran, jag pratar persiska hemma, jag firar de här. Och jag är ganska liksom kulturellt intresserad av den delen. Men att liksom, jag vet inte... Offerkoftan hjälper i alla fall ingen. Och är man i ett så fantastiskt land som Sverige, det är klart allting kan alltid göras bättre, men där människor enligt lag är lika mycket liksom värda och har samma möjligheter, då det är bara att kavla upp ärmarna och köra. Det finns liksom ingenting att klaga på. Jag hör den här i mitt huvud varje gång min klocka ringer 5 på morgonen och jag ska upp och träna. Då hör jag din röst. Det finns inga ursäkter. Kavla upp armarna och kör. Så det ger mig i alla fall en motivationsputt när jag ska vakna på morgonen och köra. Jag önskar den kunde ge mig samma putt på att... Ja, när det gäller fysiska. Vet du vad? Nu fick jag smaka på min egen medicin. Jag får faktiskt sluta vara så lat som jag är och se till att... Ja, bli som dig och träna. Jag försöker det i alla fall. Jag brukar få höra det från mina kompisar som säger: du har ju vaknat 5 på morgonen nu i flera år och tränat. Vart är dina muskler? Och då brukar jag säga: det är faktiskt den här muskeln jag försöker träna. Exakt. Så det är inte de här andra musklerna jag jobbar hårt på. Men Mona, det jag tycker är jättespännande med din story är ju att liksom, du är ju väldigt framåt. Du är ju väldigt framgångsrik. Det är ju din bror också. Men ni har på något sätt liksom gått 2 olika vägar och sen har ni bara kommit ihop nu och startat det här familjebolaget. Vad tror du det beror på att ni liksom gick 2 olika vägar men ändå hittade exakt liksom ett familjebolag? Nej, men jag tror att alltså, vi har ju ett unikt band liksom, som är väldigt, väldigt starkt. Och jag tror att det är liksom, när man går igenom så mycket saker tillsammans, så får man ett väldigt så får man starkare band än normalt och man får också perspektiv på vissa saker i livet och lär sig att inte ta saker för givet och så vidare. Jag upplever väl liksom inte att vi någonsin har varit, alltså vi har alltid varit väldigt sammanflätade men nu för några år sedan då var det faktiskt Said som sa att du liksom varför kör vi inte bara tillsammans ett familjebolag och så att ja, vi gjorde det och det är faktiskt fantastiskt när man kan göra det, för vi känner ju varandra så pass väl, vi kompletterar varandra på olika sätt också och sen är det, du vet, ibland när vi pratar, folk tror liksom, de blir nästan rädda för att vi kan ju stå och brottas med en grej liksom, där jag tycker på ett sätt, han tycker på ett annat sätt. Och då tar jag fram de argument jag har för det och han tar fram och vi kan, du vet, och det eftersom vi själva, vi kommer liksom från ett land där det inte finns någon yttrandefrihet. Just och liksom, det har kostat oss ganska mycket. Våra föräldrar har kämpat för att vi ska kunna vara i ett land där vi kan uttrycka oss. Så det använder vi oss av. Och i hela bolagskulturen är det likadant. Där vi tycker liksom att det ska vara högt i tak. Man ska få... liksom, ingenting är tabubelagt. Du kan ta vilket ämne som helst. Och så ska vi helt sakligt akademiskt kunna prata om det. Och så är det också mellan oss, liksom, att vi kan vara oeniga om vissa saker, men vi har en väldigt fin synk som gör att vi vet när det är liksom, när det väl gäller och när det är
kritiska saker, då är vi väldigt, väldigt eniga för att vi tänker egentligen väldigt likadant på många sätt. Det är väldigt relaterbart för mig, för som du vet så har ju både du och din bror har ju varit väldigt stora förebilder för mig. Tack. Och en grej som Saida har lärt mig är faktiskt, som sitter kvar än idag i mitt huvud, är att försöka sitta med folk som liksom inte håller med dig. Mm. Så kommer du lära dig mycket mer än om du bara sätter dig med folk som håller med dig. Exakt. Jag kan verkligen se er två i ett styrelserum brottas psykiskt av att liksom så här, vem är det som och till slut lägger någon sig och säger nej, men faktiskt bra argument, det var rationellt, vi kör på det. Ja, och ibland så kommer man inte överens, men man litar ändå så mycket på varandra att då gör vi det på ditt sätt. Det är liksom lojalitet och tillit är sådana otroligt viktiga liksom saker i både i alla slags relationer, men också inom affärer tycker jag att, att man har förtroende för varandra. Verkligen. På ett väldigt djupt plan. Verkligen. Men sen håller jag med, det är verkligen, ska man lära sig något så ska man sitta med människor som tänker annorlunda. Ja. För att det ger dig nya perspektiv, det ger dig ja, nya exakt. Insikter. Det ger dig och det är ju mycket. Egentligen det är ju motsatsen till det samtalsklimat vi har i Sverige idag. Det där är ju alla ska tycka likadant och så att det tycker jag är lite obehagligt nästan. Alltså när det är så konformistiskt, när flockmentalitet, det är någonting riktigt farligt. Verkligen. Jag är enig med det. En fråga. När det kommer till verktyg, har du liksom positionen du är idag, har du manifesterat fram det här? Har du någon gång tänkt att jag ska vara här? Eller det behöver inte vara just idag. Mm. Läkare eller liksom hjärnforskare eller någonstans där du var bara wow. Det här såg jag redan 5-6 år sedan eller 10 år sedan, 20 år sedan. Mm. Har någon gång känt den känslan? Ja, men jag tror att jag alltid på olika sätt har haft liksom tydliga mål med vad jag... Sen hade jag kunnat säkert bli massa andra saker eller gjort massa andra saker. Jag ser ju inte att jag har kommit till någon form av slutpunkt, utan det är ju det är massa olika resor man gör. Liksom. Och absolut, man behöver ju ha en destination till sin resa. Mm. För att annars, och sen hamnar man ju ändå inte där. Men att ha en riktning är ganska viktigt. Och jag personligen tycker jag att den är A och O, för jag brukar bara dra exemplet och säga, ja, men dra upp din navigator någonstans, sätt upp din Google Maps och sen säg, jag ska till gymmet. Och du vet inte vart gymmet ligger. Nu går du ju bara från gata till gata och försöker, men om du sätter din destination liksom på kartan så får du ju bästa rutten. Och då försöker hjärnan kalibrera fram, vad är den bästa rutten? Och för mig har det här varit en väldigt, väldigt stor grej. I väldigt stor relation till din bror och liksom er familj. Och bakgrunden till det ligger ju, jag har ju varit väldigt öppen med liksom min hemlöshetsbakgrund. När jag kom med, så som du sa, att när du hade ditt sommarprat så öppnade du upp. Liksom. Och jag kände lite detsamma när jag hamnade på Forbes 30 under 30 så började jag öppna upp mig. Och en av minnena av hur jag fick en relaterbar förebild var när jag var hemlös en natt och satt på liksom tunnelbanan. Och jag brukade bara sova på tunnelbanan fram och tillbaka tills någon stängde ut mig. Liksom. Och jag kommer ihåg när jag blev utslängd en gång och då var det på Östermalm. Det var ganska tidig morgon och så går jag och sätter mig på en bänk och sen helt plötsligt går det tre personer förbi mig helt flintskalliga alla tre kan jag säga. Och det var ju då din bror, hans partner Ashkan och även Amin Dora som var dåvarande vd på Serenity. Och för första gången så hör jag någon prata persiska, ha på sig en kostym och gå förbi mig. Jag hade inte sett det här tidigare för jag är född och uppvuxen ute i Sollentuna och det var inte så vanligt att se. Och då går de här förbi mig, går in i en byggnad och så ser jag att det står Serenity. Kollar upp vad Serendipity är, ser att det är liksom väldigt framåt entreprenörer och tänker en dag ska jag jobba där. Mm. Och så gör allt jag kan. Så det blev min destination. Och så tänkte jag att jag ska göra allt jag kan för att ändå göra det. Och så en dag så fick jag och din bror kontakt och så jobbade jag på Serendipity. Mm. Och det tyckte jag bara var en sån perfekt exempel på att om du har din destination så är det så mycket enklare att nå det du faktiskt vill. Håller du med om det? Ja, men verkligen. Absolut. Och jag tror att idag, jag vet inte, jag tror också det här att du inte har bara haft offermentaliteten att okej, nu är jag i den här positionen
Och här jag kan ju inte göra något annat. Du vet, det finns tusen anledningar du hade kunnat berätta för dig själv om varför det är liksom, jag är hemlös och det här är min situation. Och det är ju för att det och det och det, och så skylla på det och det och det. Och det är lätt att göra, för att det är också en del av sanningen. Men det hade inte tagit dig någonstans. Men eftersom du istället tänkte att bra, nu har jag fått den här inspirationen, dit ska jag. Så liksom, och sen kommer du liksom hamna ännu mycket längre framför. Ja, absolut. Så att jag tror det främsta handlar inte ens om att sätta målet. Det handlar bara om att förstå vilken kraft vi har som individer. Att det här med att man också kan resa sig ur askan liksom. Mm. Och uppstå som en jävla Felix liksom. Alltså människans kraft är enorm. Och om man inte inser det, då kan man absolut ingenting. Och det är därför jag menar, det är klart liksom när jag var i Husby, gick där på Husbyskolan och blev kallad både det ena och det andra, det såg ganska lustigt ut också. Och du vet, var liksom utanför alltihopa och hörde inte hemma någonstans och var en udda fågel liksom. Och men liksom, det får inte definiera en och det får inte stoppa en. Tvärtom. Antingen använder man det som en drivkraft för att liksom, du vet, slår du ner mig så kommer jag upp och kör ännu hårdare framåt. Eller så skakar man av sig den identiteten och börjar visualisera vad man faktiskt vill. Precis. Istället för att ligga liksom i lera och gnälla. Nej, det är fantastiskt. Jag har varit så otroligt motiverad av att höra det där. Jag vill bara smälla upp datorn här och börja skicka mina mejl och bygga några bolag. Du säger allt sånt. Men Mona, vi börjar Så får man inte glömma att det absolut viktigaste bränslet är nära och kära. Absolut. Det där liksom, förutom det där hårda målet, så är det som kommer att, det som liksom göder inte bara de framgångar du når liksom utåt sett, utan som också ger dig en ökad förståelse, medmänsklighet, medkänsla och liksom kärlek inombords. Det är det som gör att du kan ta dig själv riktigt, riktigt långt. Ja, otroligt starka slutord. Mona, jag vill bara fråga dig sista grejen, och det är, jag känner ju en hel del som har dig som förebilder. Och jag vet att det är en hel del som tittar på det här och liksom blir väldigt inspirerade, följer din resa. Och det är det som är ambitionen med hela det här initiativet. Vart hittar man dig? Vart kan man liksom följa din resa? Brukar du vara aktiv på sociala medier eller hur kan man... Jag är jätteaktiv, men jag finns på LinkedIn, finns jag. Jättebra. Då är det bara att googla upp eller söka på mitt namn, och annars är det på Instagram på att Dr. Mona, men det är ju jättekonstig stavning, för dels är doktor som på engelskans med C. Just det. Och Mona, mitt namn, stavas ju M-O-U-N-A. Exakt. Så det är doktor med C och Mouna. Mouna. Där kan man hitta mig. Ja, men underbart. Och annars är det Esmail Sade Holding som är bolaget. Härligt. Och vart sitter ni här i Stockholm, Esmail? På Strandvägen. På Strandvägen. Underbart. Mona, stort tack för att du tog dig tiden och inspirerade oss. Tack så jättemycket för att du kom. Tack snälla.